Vi är här på Grändehuset i Sepladalen och här har Klippen träningshelg. Och vi snackar med leder i Klippen, Elin Nilsen. Fortell, vad är det docker gör här i helgen? Den här helgen så har vi hämtat upp Olga från Tromsø Turnforening som är tränare i rytmisk sportsgymnastik. För Klippen har startat upp en tropp med rytmisk sportsgymnastik och hon har en inspirationshelg och träningshelg med oss här nu den här helgen. Hur finansierar du att hon kommer hit och är med dere hela helgen? Norges idrettsforbund har något som heter klubbkassa. Så vi får däckt resa och uppehåll genom den klubbkassa och hon Olga får däckt sina träningstimmar här genom klubbkassa. Så Klippen har den kostnaden vi har, det är mat. Och på tisdag så har ju docker också den årliga juluppvisningen dockers där. Men hur många är docker i Klippen och hur många troppar har docker? Vi är runt 45 gymnaster som ska turna på tisdagen klockan 6 här uppe på Grändehuset. Och vi är väl 7 troppar som ska visa vad vi har sysslat med nu den här hösten. Brita Varmedal Johansen, du är ju tränare för de här ungarna i Klippen. Och vad har ni gjort här idag? Vi hade först uppvärmning i 2 timmar tror jag. Det var nedis på gatan, men någon unga klarade ju det och det klarade inte, men det var ett skicklig uppvärmning. Och så har hon lagt, och Olga där har lagt något program till oss som vi ska visa där på tisdag på juluppvisning och det har varit knall. Så det är rätting och det är disciplin, så det var kämpartig idag. Begynte dere tidlig idag? Vi begynte klockan 10, begynte vi. Så vi ska hålla på nu till klockan 4:30 och så ska vi ha en ny ökt imorgon från 9 till 12. Hur många unga är det som har varit och tränat här i hallen idag? Det har varit 17 unga och så har vi varit 3 vuxna. Och dere begynte ju klockan 10 idag och nu klockan 4:30. De sitter här och spiser pizza och koser sig. Men hvordan har de klart att hålla koncentration uppe i løpet av dagen? Det har varit väldigt intressant att lära och att de unga de var gira på det för att jag spurte och är klar över det blir hård träning och de sa ja men vi vill ha Olga uppover så det har inte varit något och så vi hade en sån små pauser med frukt och nötter och lite sånt där så, men det har gått kämpa för att jag är imponerad av de unga att de klart att hålla ut så länge så jag är förfär egentligen. Och hur ser det ut som de har likt dagen idag? Och de har likt en kämpebra sport till dem just det. Och då sa de att det var kämpartigt. Är vi färdiga nu? Ska vi inte träna mer, sa de. Så det syns jag är kämpebra. Ja. Och på tisdag ska dere ha den årliga juluppvisningen. Fortell lite om den. Då har vi ju en årlig julfisning här på klubben. Och i år så vill vi ju visa det arge vad vi har lärt i helga. Så det blir ju väldigt spännande. Så jag gläder mig att visa och föräldrar och de andra tränar hur artig arge. Så jag hoppas ju verkligen att folk kommer att se vad arge är. För att det är ju inte i Finnmark arge. Det är ju i Troms och Norrland. Norrland kanske? Nej, det är inte Norrland. I Troms är det. Ja. Så att få se för att unga var ju helt vilda. De var ju i en dama i Vatsö där vi var där på Kristusstämnen och visste arge. Det var då de blev tänkt. Så då hade bara beställa böcker och få Olga uppover. Det ser jättebra. För om du säger arge så menar du rytmisk sportsgymnastik. Ja, det är det jag menar. Ja. Och vad tid klockan blir julestämmen då på tisdag? Det blir klockan 6 på tisdag. Alla hjärtligt välkomna då hit och se på oss. Olga Ivanova, du har tagit turen helt till Honningsvåg från Tromsø. Vad du syns om att ha varit här nu idag? Nej, det var väldigt spännande och artigt att vara med de unga som egentligen kan väldigt lite med RG, men de var väldigt intresserade att lära nytting och pröva och få det till. Och vad gör du till vanlig när du är i Tromsø? Jag jobbar som RG-tränare i Tromsø Turnforening 6-7 gånger i veckan. Jag har ganska högt nivå, internationell nivå i Tromsø, RG. Dere har ju övd hela dagen idag. Hur syns du ungan utvecklar sig i löpet av dagen? De var ganska sliten på slutet, det har jag märkt. Och det var lite sån mindre koncentration och det var lite mindre att huska på vad gör vi vidare. Men det gick ganska bra, vi klarte att laga en fin RG-program. Och vad ska dere göra imorgon? För imorgon startar dere klockan 9.
Ja, vi skal prøve å lage en kort individuell program for de store jenter. Og så skal vi fortsette å øve det på den juleoppvisningsprogram som vi lager i dag. Du kommer jo fra Ukraina og har holdt på med RG siden du var 7 år, og du har vært trener i 13 år. Men hva er det som er så artig med å holde på med rytmisk gymnastikk? Nei, kanskje jeg liker barn, og jeg synes det er den vakreste i idrett i verden for jenter. Det er veldig fine bevegelser, og så det er mye holdning og koordinasjon som utvikler barna. Da får du ha lykke til og god tur hjem til Tromsø igjen. Tusen takk. Trine, Judith og Silje, dere er 14 og 15 år, og dere er en av de eldste som er her i dag. Dere har holdt på fra klokka 10 i dag, og hvordan synes dere det har vært, Trine? Det har vært skikkelig artig. Vi har fått lært mye mer enn det vi har hatt fra før, da, som erfaring og sånn. Så det har vært kjempeartig. Judith, hva du synes om dagen i dag? Jeg synes det har vært ganske artig og fått lære mye ting. Silje, hva dere har lært i dag? Vi har lært om forskjellige tøymetoder og forskjellige teknikker og hopp som vi kan bruke i programmene. Og så har vi begynt på et program. Vi har lært et program som vi skal bruke på tirsdag. Og dere har jo hatt Olga her i dag. Hun er jo veldig flink og har holdt på med det her i masse, masse år. Og hvordan er det å ha en så profesjonell trener sammen med dere? Jeg synes det var artig også, men hun er liksom så flink og profesjonell, så er vi nybegynnere. Så, ja. Hva du synes, Trine? Det har vært spennende, og hun er skikkelig flink, og vi har lært veldig mye av henne som vi kan bruke senere. Og det her er jo da rytmisk gymnastikk, og vil dere si at dere nå er blitt mer interessert i denne grena nå, etter at hun har vært her? Ja, kjempeinteressert. Mye mer enn det jeg har vært før. Hvorfor holder dere egentlig på med turning? Hva er det som er så artig med det, Silje? Det er liksom... Det er jo et lag, liksom. Det er ikke, ja, det er ikke noe konkurranse, det er ikke mot noen. Det er bare et lag som har artig i lag og sånt. Hva du synes, Judith, som er så artig med å turne? Nei, at vi får gjøre forskjellige ting og være i bevegelse og så la med andre folk. Og på tirsdag så har dere juleoppvisning. Hvordan ser dere frem til det, Trine? Kjempe! Det blir kjempebra, tror jeg. Vi har mange tropper som skal opptre og ja. Gruer dere noe? Nei, jeg tror ikke det. Nei. Enn dere? Nei. Nei. Er det ingen nervøsitet? Det er litt på det RG-programmet vi har lært nå, men ikke ellers, nei. For jeg tror det kommer til å gå ganske bra. Da får dere ha lykke til. Takk.